Hej! Nu ska vi titta på hållbarhetspaketen i Oxid. Vi ska titta både på det enkla och det utökade hållbarhetspaketen för att se vad som finns i de här funktionerna. Jag börjar på översiktssidan för mitt företag och har jag köpt ett av våra hållbarhetspaket så kan jag då sätta de här klimatnyckeltalen direkt på min översiktssida. De här funktionerna är ett samarbete tillsammans med GoClimate. När man aktiverar hållbarhetspaketet så delar vi företagets bokföring och fakturabilder med GoClimate så att de kan scanna fakturabilderna och kvittorna och kolla på bokföringen för att helt automatiskt beräkna företagets klimatutsläpp. Detta görs löpande och en gång i månaden får man uppdaterade klimatnyckeltal från GoClimate. Så att man med väldigt enkla medel kan få överblick över företagets koldioxidutsläpp. Som sagt, här har jag min dashboard där jag har lite nyckeltal, generella nyckeltal, nettoomsättning till exempel. Och sen har jag då ett gäng olika klimatnyckeltal som har satt min dashboard. Hela paketet får man tillgång till under hållbarhetsanalys. Och här kan vi se de olika graferna och diagrammen som finns med i leveransen. Den här ser likadan ut både för det enkla och utökade paketet. Här kan vi följa då utsläpp per månad, per anställd. Vi kan följa utsläpp i huvudkategorierna för utsläpp så att vi kan se hur mycket vi lägger på affärsresor, elektronik, övriga inköp. Vi ska titta närmare på den senare. Lokaler och så vidare. Så vi vet vilka typer av utsläpp som vi släpper ut, inte bara hur mycket. Det här jämförs också med vissa faktorer så att vi kan se våra totala utsläpp, hur många flygtimmar det motsvarar eller tågtimmar eller hamburgare eller veganska hamburgare. Mest bara så att vi får en känsla över vad det här betyder. Vi kan också följa rullande 12 över tid så vi vet om vår årstotal av koldioxidutsläpp går upp eller ner. Så har vi en nedåtgående trend för det här företaget. Vi kan också följa utsläpp per scope som är en av de här rapporteringsfaktorerna för de som verkligen ska rapportera koldioxidutsläpp uppåt. Och vi kan även se våra 7 största leverantörer eller leverantörer med utsläpp i vår bokföring. Gällande leverantörer så kommer vi kunna koppla koldioxidutsläpp till de leverantörerna som har där man gör bokföringen mot leverantören i ekonomisystemet. Om man bara lägger in ett kvitto och sen inte kopplar det mot en leverantör så kan vi inte följa vilken leverantör det kommer ifrån eller vilken restaurang eller var det nu än skulle komma ifrån. Utan det här är de som då är kopplade mot leverantörer i ekonomisystemet. Vi visade att man kunde lägga de här graferna på dashboarden. De finns såklart tillgängliga i vårt nyckeltalsbibliotek där vi ser huvudkategorierna och lite andra nyckeltal. De här kan man också bygga egna nyckeltal på så man kan göra sina egna varianter. De finns även in i våra periodrapporter där vi då kan kombinera dem med övriga nyckeltal. Där har vi några klimatnyckeltal och vi har vanliga ekonomiska nyckeltal, resultat och balansrapporter som vi då kan skicka till en styrelse eller en kund eller en mottagare på företaget. Så till de delarna som skiljer det enkla och utökade paketet är att i det utökade får vi tillgång till lite mer djup på kategorier. Som jag sa tidigare så visar vi huvudkategorierna. 7 stycken på hållbarhetsanalyssidan. Men i den här analyssidan då, utsläpp per kategori som bara finns för det utökade paketet kan vi då följa de här kategorierna dels över tid. Men vi kan också se vilka underkategorier som finns per huvudkategori. Det finns upp till 80 stycken underkategorier så att vi får en betydligt bättre koll på
vad som finns i de olika utsläppskategorierna. Till exempel här under övriga inköp så ser vi att här finns mobilabonnemang och mjukvara och annonsering och servrar i molnet. Och till exempel i affärsresor kan vi bryta ner dem till boende, tåg och flyg så att vi verkligen kan se vilka saker, vilka delar i bokföringen påverkar våra utsläpp mest. Hur mycket lägger vi på tåg eller flyg eller hotell? Eller mat och dryck för den delen. Vad läggs på alkohol, restaurang och övriga matvaror? Så att vi verkligen kan sätta in åtgärder där vi behöver göra åtgärder för att minska våra koldioxidutsläpp. Den andra delen som också bara finns med i det utökade paketet är en liknande sida som då behandlar leverantörer. Och istället för att bara se topp 7 leverantörerna så ser vi här alla leverantörer som har bokföring på sig i ekonomisystemet. Och de kan vi följa över tid. Den här sidan kommer över tid till att kopplas ihop med kategorisidan i det utökade paketet så att man kan följa inte bara leverantörer och kategori för sig utan att de sitter ihop så att vi kan se vilka leverantörer påverkar vilka kategorier. Så man kommer framöver att kunna borra från denna sidan ner till kategorier och från kategorisidan till leverantörer. Där är ett par andra grejer som är på väg till det utökade paketet. Vi kommer visa mer information om scope och vi kommer börja göra benchmarking så att man kan jämföra sina koldioxidutsläpp mot andra företag i ens bransch. Och vi kommer dessutom under hösten, vintern, att börja göra hållbarhetsbudgetering. Alla de där delarna kommer vara i det utökade hållbarhetspaketet. Så, det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni fick en inblick i vad hållbarhetsanalys är i EU-oxid. Och det är bara att gå in i systemet och köra igång.